Ett. Två. Kör! Ekipagen är iväg i ponnyloppet. Från start finns ett Algunnens Atom i. Snabbast från 40-follan är nu galopperande 3 Pirelli. Innanför den 5 Tula. Där finns 2 Neverstop på innen. En bit ner till femtesten som är 4 Eger. Ytterligare en bit ner till övriga ekipage på innen 6 Puma. Som har 7 Salut på utsidan. Längst bak i fältet fortsatt 8 Douglas Lee. Ledande 1, Algunnens Atom I, har mindre än 1300 meter till mål. Ur stallsvängen håller 30-talet meter ner till andrahästen 3, Pirelli. 1, Algunnens Atom I, strax upp till 500 meters passeringen. Ett halvarv som vi har på kilometer tiden 2.11. Korrigerar tiden till 2.10.0. Ledande 1 Algunnens Atom I strax ut på slutrundan. En bit ner 3 Pirelli. Med där som 3D 5 Tuvan. Därefter 4 Eger. Kilometer till mål nu för 2 Neverstop. En bit ner till duon 6 Puma. 7 Salut. Mindre än kilometer till mål för 8 Douglas Lee, som närmar sig övriga ekipage, samtidigt som ledande 1 Algunnens Atom I har 800 meter till mål. Fortsatt som andra 3 Pirelli. Uppe som tredje 4 Eger. Innanför den finns 5 Tula. Upp till 1000 meters passeringen med ett Algunnens Atom i täten. Så har vi avverkat 1000 meter på kilometertiden 2.09.7. Drygt halvarvet till mål för ett Algunnens Atom i. Håller fortsatt 20-talet meter ner till 3 Pirelli, 4 Eger. Bara längre ner till fjärde som är 5 Tula. Mindre än 400 meter till mål. 1 Algunnens Atom I har kommandot. En bra bit ner till 3 Pirelli, 4 Eger. Om en liten stund så har vi ledande 1 Algunnens Atom I vid upploppets början tillsammans med Jesper Olsson. 20-talet meter ner till 3 Pirelli, som fortsatt är andra häst här med dryga hundringen till mål. 4 Eger följer som tredje. 1 Algunnens Atom I har nu 100 meter till mål. Närmar sig ordningen gör 3 Pirelli. Pirelli, hon är fortsatt några längder bakom ledande 1 Algunnens Atom I, som strax passerar mållinjen här. 1 Algunnens Atom I!